Ja, det är inte bara stjärntätt i den här VM-turneringen. Det finns många unga talanger att hålla koll på också. Finland, ja, men de kommer med ett lag som, om jag ska vara snäll, är tråkiga. Men de har en spelare som sticker ut och det är Konsta Hellenius. Han kommer att gå tidigt i sommarens draft. Hur tidigt? Ja, men det avgör den här VM-turneringen. Felix Unger-Sörum, Sverige. Ja, men alla som såg junior-VM i vintras vet hur bra den här spelaren kan vara. Han har en förmåga att köpa tid för sig själv. Han är smart, han fattar rätt beslut. Det här är en spelare som gör de små detaljerna riktigt, riktigt, riktigt bra. Nu har han en tuff uppgift framför sig och det är att få istid i powerplay. Lyckas han väl få det, ja, men då kommer han att göra briljanta saker. Men det går inte att prata talanger utan att prata talangernas talang, Connor Bedard. Ja, mycket sagt om honom. Vad är det som gör honom speciellt? Jo, han har ett skott, det vet alla som har följt honom, som är absolut världsklass. Han är redan en av de bästa i världen där. Han har en attityd som sticker ut. Han vill alltid göra skillnad. Han tycker att han ska göra skillnad. Hur bra är han då? Ja, för mig så är han inte Connor McDavid bra. Han är inte en spelare som själv kan ändra en matchbild. Men han har förmågan av att göra det oväntade och han är sevärd.